LG strävar hela tiden efter att skapa innovationer för att förenkla i vardagen. Se bara på LG Steam, där ånga används för att både ta bort allergener och få bort svåra fläckar från babykläder. Perfekt för dig som besväras av allergier. Smart, eller hur? LG. Innovation for a better life.